på konditionstränaren då. Varför då? Ja, men det är ingen skidåkning, så att jag blir liksom babysitter, lekledare och tränare i en hel dag i Vängen. Uppe på hyllan utan gym och utan lokaler. Härligt. Ja, i alla fall sådana här dagar när humöret är lite blandat, så blir det ju inte så lätt att få dem att göra det. Men det är därför jag är här, så det är ju bara att hålla humöret uppe och smila och le. Some blue run. This is amazing, guys. Eklutus. Yeah. This is great. Pretty cool. Yeah. 7:24. Och nu ska vi åka upp. Vi startar klockan 1. Det är en liten förberedelse där. Vad gör vi nu, Agneta? Ja, nu är vi bara här till förfogande ifall de behöver någonting. Jag har mer dricka och mer mat. Det är 1,5 timmar de ska hålla sig koncentrerade. Mm. Och ja, finnas till hands ifall det är något. Härlig dag idag, eller hur? Det är härlig dag i Vängen. Det är inte varje dag kan jag säga. Men till att se mer se bergen. Ja. Det är som sitter bakom dig där. Det är en riktig gammal legend. Vad är det som är viktigt idag då för åkarna? Behålla energin hela dagen så att man är liksom bäst när det gäller. Och inte bli störd av alla människor som är här och allt som är runt omkring. Utan fokusera på sitt. Hur förberedde ni er igår? Igår, det är lite hemligt. Aha. Men vanlig, som vi säger, race preparation. Så vi har gjort vanlig tävlingsförberedelse. Hoppat lite grann och ja, vi är på gång. Toalett. Ja, det gäller att passa på i den här världskuppen, för det är inte så kul att vara på position och ha kamerorna på sig hela dagen. Det är inte så lätt att hitta tillfällena då. Yeah.